hästen sitter ner med höger handen. Lägre ytterhand. Lägre på hästen. Ytterskänken tillbaka. Bra. Höger, bara rakt in på diagonallinjen höger ställ. Höger handen till höger nere. Höger ställ. Koll på ytter baka innan bara. Eller under dina höfter. Och höger sluta. Höger ställ. Höger handen till höger nere. Och höger ställ. Ta ut höger handen ett varv på valsen i förvänd. Ja, han fram på din höger finger med fingrar till höger. Höger handen nere till höger. Båda blir förut. Gör ingenting. Isolera de där stelen lite grann. Höger handen till höger. För annars så skapar det bara ställ. Höger handen till höger. Ja, och höger. Ställ. Ja, och höger fick jobba lite mycket strålande nästan lite. Och höger handen till höger. Höger skänker. Ja, och höger rakt. Lite lägre höger handen till höger. Ja, och rytmen i höften och axeln bakom hästen. Snett igenom igen, höger ställ. Höger ställ. Höger hand är till höger. Och nu tar du bak innan den vänster. Undan vänster. Höger hand är till höger. Det är super. Där börjar hon att ta i och göra ett jobb. Är du med? Ja. Höger handen till höger. Ja, likadant igen, snett igenom. Höger handen nere till höger. Sitt kvar. Lägg dina axlar bakom dina höfter. Och höger slutar. Höger handen till höger. Och höger finger. Höger finger tar bak den. Höger finger tar bak den. Ja, byte. Kvar på höger slutning. Höger galopp igen. Motställ en gång. Motställ. Ja, har du koll på högerskänken där? Har du inte koll när du motställer? Har du inte koll i bytet heller? Vänster, högerskänken, vänsterställ, högerskänken, vänsterställ. Det är kvar på valsen. Det är kvar på valsen. Som tar det, ja, högerskänken. Högerskänken, små lätta tryck. Ja, och rätt ut en bryter trycker när hon blir rakt bryter det. Kvar på höger. Kvar på höger. Ja, är du med? Ja. Då får du fina byten också. Vals till vänster. Du får bara rida byten lite så. För det är inte det som är problemet. Det är eftergiften. Ja. Lösgjordheten. Den vänster. Och så låter du gå ett varv på valsställning och ut till hals igen. Hela tiden super. Du ska hela tiden allvarligt göra. Egentligen i slutändan kunde jag både sluta pirätta i den här formen också. Ja. Detta ut henne igen. Detta bättre. Ja, det är det bättre, eller hur? Ja. Och du känner där att din ytter bakar in under din ytterhöft. Övergång till trav. Lite mer trav, vanlig trav. Håll ihop ytterskänkel, yttertyg, lägre hand. Det är lite vänsteröppna. Vänsteröppna på långsidan. Sen hon tar emot din högerskänkel. Ytterskänkeln är öppna när innerskänkeln är i slutet. Kom. Ytterskänkeln ihop med händerna, ner med handen. Framdelningen och traven på framåt i det. Lite till. Lite till. Kom. Den jobbar lite nu. Oh, ja. Och rida formen i det. Vänster öppna igen. Super. Lite mer ytterskänkel. Lite ställning till vänster. Ja, bara det sen. Fortsätt där med din ytterskänkel så du känner att jobba in mellan hjälpen istället för att gå och försöka driva sig ut. Ja. Likadant igen. Mellan tavsnett igenom. Det har en jättefin i formen. Rida formen. Kom. Och höger upp när du samlar lägre hand. Ner. Fjäder. Kom. Ytterskänkel lite mer. Vika baken lite mer träning. Höger öppna på långsidan. Och sen hon tar emot din ytterskänkel. Bra. Fogen in. Lägre hand Karin. Lägre hand. Där är rätt. Strålande. Är du med? Jätteviktigt din hand. Du sitter skänkeln lite mycket uppåt. Och låt det gå lägre igen. Det blir lite från dig.